på... Va? Jaha. Det var inte... 1, 2, 3. Under progrörelsens tidigaste skede gjorde naivismen en tydlig comeback inom dansen på olika folkparker. Längtan efter barndomens dansrörelser kombinerat med nya influenser från det urbana Afrika banade väg för dansstilen Elephant, eller Elefanten som den heter på svenska. Du greppar din näsa med vänster hand, för sedan genom din högra hand på insidan. Sedan använder du dansstegen du lärt dig i Basic Disco. Nu kör vi! Joey is the kind of girl you wanna give your love to.